Avhandling med den svenska titeln Video i interaktivt lärande för rörelsemedvetenhet. Vi ska ha en fin diskussion, jag tror att vi ska ha det. Jag skulle vilja fråga lite grann först om helheten. Vi var alla väldigt överens om att du har gjort mycket väl ifrån dig idag, inte minst. Okej, jag tycker vi... Som har funnits för mig och stöttat och trott på mig hela vägen. Vill du vara som du? Som du, då som du. Vilken dag. Tack så jättemycket. Om vi sådana som vi är oss bra, bli som vi. Och sist vill jag tacka Niklas. Tack för att du delar den här resan. Kommer ner, greppar tag om tyngden och sen härifrån nu så trycker jag ifrån stort om materialsida och vrider över med hela kroppen. Jätte stort grattis till dig Sofia. Tack. Sofia. Hon lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Utan då berättade Sofia att hon hade blivit antagen och fått en doktorandtjänst. Och det blev vi naturligtvis också väldigt glada över. Då kände jag oss lite som Victoria och David Beckham. Nu är det väl mer som Magnus och Cissi Hagevik. Sofia's back to show.